Det verkar som att grottan delar sig här. Tillträde förbjudet. Kluck, kluck, kluck. Människan ser två vägar, men hönan ser tre. Tja. Vem är du? Jag är den sista satarianen. De järva utforskarna har stött på en otrolig upptäckt. Den enda kvarvarande satarianen, vars namn är... Ni kan inte uttala det. Jag är ganska bra på linguistik. Okej, redo. Det är... Rick. Rick? Nej, Rick. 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 Rick? Som jag, Herma. Ka? Fel, inte ens nära. Du, vi försöker hitta min vän Chuck. Du sa att människan ser två vägar, men att hönan ser tre. Det finns bara två vägar här. Olikt människan är hönan planetens visaste varelse. Den tredje vägen han ser är den som ledde er hit. Jag föreslår att ni vänder om och går tillbaka samma väg ni kom innan ni slutar som er vän. Men vänta, Rick! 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 Håll upp på mig. Det verkar inte så, för då hade du använt mitt namn.